Alltså jag vaknade liksom precis. Alltså vem bestämmer sig för att göra en video precis när du vaknar? Hur mår du? Alltså ni ser ju att jag precis vaknade. Men snälla, alltså jag... Jo, men tjener på er och välkommen tillbaka till en ny video på min kanal. Man blir anfådd. Okej. Vadå okej? Vad är det som är så himla okej? Inget är okej, jag mår skit. Idag ska jag göra en sån här video igen som man redan har gjort. Och det var ju originellt. Jag tänkte kolla lite på så här unsatisfying pictures. Hur pass unsatisfied kan jag bli? Man har ju ett litet släng av OCD ibland så där. Jag har lite tvångstankar på gång. Vi ska testa det idag! Nej men luggen, nej men hur mår den? Nej men snälla, nu får den väl, snälla. Vi kör helt enkelt igång. Jag ska se hur pass unsatisfied jag kan bli. Och ni ska också få bli unsatisfied då. Okej, här har vi första bilden. Det står ju då OCD Nightmare. Och det är på en trottoar. Ibland undrar jag så här, vad är det för grejen med trottoarer? Alltså det är mycket fel på trottoarer. Ja men såna här fina grejer som ska läggas. Varför är det alltid fel på trottoarer? Och så undrar jag då, vilka är det som lägger trottoarer? Det är män. Nej alltså nu, jag kan inte börja så här. Nej men vad är det som har hänt här egentligen? Och visst att det har blivit lite utspritt där på kanten. Men sen så att det är liksom längst bort där också. Det är som att de har bara... att lite asfalt på fel sätt. Eller vad är det som har hänt? Okej, här ser vi att det är någon som är helt inkompetabel till livet. Alltså nej, man kan väl inte... Det måste vara fysiskt omöjligt att skära sådär när man ser att det är på ett speciellt vis man ska skära. Grannen, hej på dig. De har ju lagt florsocker. De har ju liksom gjort en ram för hur man ska skära tårtan. Nej men varför skär du då helt fel? Vet ni vad jag ser? Det är en pensionärshand. Det är en pensionärs... Okej, det här. Hade jag sett det här hörni? Jag tror inte ens att jag hade märkt det här om jag hade gått förbi. Lalalala. Men sen så hade jag bott här och suttit i min soffa och sen bara... Kan ni fatta att man har köpt en lägenhet? Man går på visning. Da-da-da. Vad fin lägenhet. Vad kul, den är helt perfekt. Och sen ser man det där. Jag hade sålt lägenheten på en gång. Alltså, när de har, nej, alltså vad är det som har hänt där egentligen? Förlåt, men hade jag köpt lägenheten, då hade jag nog tagit en sån här slagga och bara... Pff. Hellre att det är helt nedslaget än att det ser ut så där. Ja, alltså, nej, jag blir typ inte så unsatisfied av den här egentligen. Det kan jag säga, det kan jag säga, det blir jag inte, jag är stolt med mig själv. Eller vadå, det är någon som har lagt fel. Men, och, det är gott att ta ut den och göra rätt. Alltså med asfalten till exempel, då kan man ju inte göra rätt. Nu är det bara att byta. Ja, typ som den här, alltså fiff. Annars. Jag hade trott att jag hade råkat läcka lite blod eller någonting. Att det är så här, vad är det där för liten? Hur kan mitt blod ha läckt i en specifik fyrkant? Även här, köper man en lägenhet. Och vad var härligt, jag köper en lägenhet. Gult golv. Och sen så bara har de typ ställt en tvättkorg över. Nej, alltså, det här vill jag säga till er. Ska ni köpa lägenhet? Ni måste titta efter såna här saker. Fast vadå, det är inte man kan bara, får man kolla under tvättkorgen också? Nej, alltså vad hade man gjort om man såg det här? Jag hade väl döpt den typ. Olof, hej på dig Olof. Oj, idag ska jag borsta tänderna. Såhär, Olof. Ja, alltså nej, det här kan jag inte ens se på. Det är inte som att det händer någon gång ibland. Det händer ju varje gång. Kombinationen mellan plast och papper. Nej, alltså hellre då att man köper bara plast, ja, men, så att man liksom fattar att ja, men det är bara plast. Det blir så här. Eller att man köper bara papper så det är liksom kartong. Men när det är så här, och också så här, ska de vara miljövänliga? Så här, varför är det papper och plast? Man får väl välja om man vill vara omiljövänlig eller om man vill vara miljövänlig. Okej, här har vi en bild. Vad är det som har hänt? Varför har de... Ja, cykla där. Da-da-da. Har det vuxit upp ett träd ur trottoaren? Kan det göra det? Eller vad är det, och varför har de inte huggit ner det? Eller vad? Ja, det är så mycket frågor här. Ja, här. Det här är ju det här med trottoarer igen. Här ser jag dock att man kan lösa problemet. Alltså, hade jag stått på en tågstation med mina vänner, vi skulle resa någonstans, och så bara ser jag det där, då hade jag liksom så här, okej, håll min väska här nu. Kom här Gustav, hjälp mig, jag måste bara få upp den här, kom igen!
lyfter vi. Man får göra vad man kan för samhället, så skulle jag vilja säga. Okej, den här bilden är ju då alltså någon som tycker att det är unsatisfying och öppnar chipspåsen nerifrån. Men gud vad rädd jag blev. Nej men nu höjs blodtrycket. Men alltså jag tycker inte att det är unsatisfying. Vet ni varför? För jag har hört att om man öppnar chipspåsen där nerifrån, då kommer alla kryddor på chipsen. För alla kryddor faller ner. Så öppnar man den så här, då kommer alla kryddor där och då blir det gott. Och då får man en smakupplevelse. Vad är det som händer här i mitt område? Okej, det här. Nej, nu. Det är olagligt. Jag säger det är olagligt. Ja, nej, nej. Alltså, kan ni fatta att man har skrivit ut och hållit på? Man äntligen, nu får jag det här i rullning. Mitt skolarbete. Och så ska man liksom göra ett hål. Man ska sätta in i pärm. Man ska vara så duktig. Och så sker det här. Det är så ett litet streck av papper. Det kan inte bli så här. Okej, här har vi en diskmaskin som inte går hela vägen upp. Nej men det här, okej, nu vart jag unsatisfied. Så nu börjar det klia i mina ögon här. Klick, klick, klick. Ja, det här gjorde mig otroligt obekväm. Vet ni vad jag hade gjort? Går den inte hela vägen ner? Jag hade liksom bara... Du ska ner! Förlåt mig. Den måste ju gå hela vägen ner för att man ska dra ut den där. Alltså, ska du dra den uppåt eller? Då kommer jag aldrig bara... Alltså, jag har sett att det är så här i vissa lägenheter. Hur tänker man då? Än en gång... Ska du köpa lägenhet? Håll efter det här med trånga utrymmen! Okej, vad är det här nu då? Ja, nu ser jag. För det första, att det ens är folk som sitter på såna här tråkiga kontor. Nej, det klarar jag inte av. Har man såna skivor så här? Hej Kalle, hur mår du då? Jag ska börja jobba så här. Ja, det var Kalle. Nej, men sa inte jag precis hej till Kalle? Schizofren! Nej, men kan ni fatta det? Man sitter i sin lilla box, mår skit, så att man mår skit i såna här boxar, förmodligen. Och sen kollar man upp. Nej, men vad är det nu? Ska jag bo i den här boxen och se den där lampan? Alltså att lampan inte är i sin rad för att det är en pelare där. Nej. Jag säger upp mig. Okej, det här. Varför har jag gjort så här, lilla vän? Okej, det här måste ha varit ett barn som har gjort det eller någonting. Annars blir jag väldigt rädd för mänskligheten. Alltså, är det någon som inte har fattat vad den där plastgrejen är till för, eller? Ska du inte använda dig av den här miljöboven som nu har blivit, som du har köpt, liksom? Det är liksom plast på den här. Då ska du inte använda det. Då kommer ju den till spillo. Men så här, så mycket miljösnack. Nu får det väl vara nog. Det här är ett plåster, hörni, som någon har klippt på fel ände. Nej, men jag kan tänka mig att man har barn. Och man bara, det är ett plåster, jag vet inte det. Och man bara, ja men gå och ta ett plåster, du vet den här plåsterkitten, det är bara att klippa ut. Och så klipper den så här. Nej, men jag säger upp mitt barn från jobbet. Du är inte mitt barn längre. Nej. Okej, alltså det här. Är det någon som har prankat mig nu? Eller vad är det som har hänt? Vet ni vad jag hade gjort här? Även fast jag inte behöver massa gula pärlor, jag hade köpt den här ändå. Bara för att plocka ut den blåa och kunna känna lite, åh. Nej, alltså nu känner jag mig dum. Jag stod här i typ en minut och bara, vad är det som är fel med den här? Nej, men nu mår du inte bra. Det här är det värsta jag vet. Alltså den här bilden tror jag slår alla av dem alla. Jag mår så dåligt av att se den här bilden alltså. Varför ska den gå ner där? Nej men gud. Nej men för det händer mig varje dag. Nej men jag mår så dåligt av att se på den här bilden. Livet ska inte ligga där i. Hjälp mig! Hjälp! Alltså... Ja, nej, det här är ett problem, hörni. Och det, jag kan tänka mig att det är många av er nu som bara, vadå, det är bara på flipp, vad är för fel? Men det som är felet här, det är att de ligger på varandra. Det får inte ske. Jag vet inte varför jag tycker att det är så jobbigt. Det är så jobbigt, de måste ju ligga perfekt bredvid varandra. Ska de ligga på varandra? Nej, det går inte, nej! Ja, här har vi då ännu en asfaltsgrej. Alltså, jag förstår inte vad folk får för sig med sina asfalter. Det här. Nej, alltså, nej, vad ska man göra nu? Vad gör man nu? Alltså, den får inte vara där på sidan. Det är så ojämnt, det är så ojämnt. Nu kliar det hela kroppen. Ah! Den här var dock ganska nice. Alltså, det är en sned tavla. Och så är det med det här lutande tornet. Och så har de liksom gjort det lutande tornet rakt. Men tavlan sned. Jag skulle faktiskt säga att det här var ett kreativt geni.
håret, hur det lever sitt egna liv. Okej hörni, det var allt jag hade för er idag. Tyckte ni att det var roligt med en sån här unsatisfying video, så får ni jättegärna trycka på tummen upp och prenumerera. Så ses vi i nästa video och ha det bra så länge. Puss och kram. Hejdå.